Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här. Idag ska vi göra en liten intressant video om hur man investerar i bioteknik. Och med mig har jag, eller Life Science generellt kan man väl säga. Med mig har jag min eminenta kollega Maria Karlsson Ossipova. Välkommen Maria. Tack Ludvig. Vi kommer då prata om att investera i de här bolagen i flera avsnitt. Och då idag, just idag tänkte vi hålla oss till biotech och utvecklingsprocesser och finansiering. Men när vi säger att vi är life science-analytiker, vad menar vi då? För life science är ett väldigt brett koncept. Det kan ingå allt från livsmedel och medicinteknik, djurbruk. Men när vi säger att vi analyserar bolag och biotech, då är det läkemedelsutvecklande bolag vi pratar om. Kollar man på lite regeringsdefinitioner så är life science allt från strålprodukter, in vitro diagnostik, kontraktforskning och så vidare och så vidare. Men som sagt, just idag är det biotech som gäller. Idag är det fokus på biotech som sagt, och jag tänkte börja lite med att man går igenom jakten på nya läkemedel. Det som det börjar med egentligen är att man håller på med grundläggande forskning och prekliniska studier. Det här kan variera väldigt mycket tid, hur lång tid det tar, men man brukar säga runt 4-7 år bara för att ge någon form av referensram. Det man gör egentligen är att man testar in vitro, alltså i provrör, man testar på djur. Och man testar även på patientmateria för att se att den här substansen som man ska testa då är säker och tolerabel. När man har sett att den är hyfsat säker, då går man in i kliniska studier. Börjar med väldigt låga doser. Den första är en fas 1-studie då. Och där, det som är karaktäristiskt med den här, det är egentligen att man har friska frivilliga personer. Så att du rekryterar inte patienter med en sjukdom här, utan det är friska frivilliga. Och det primära målet är att se att den här substansen är säker i människa. Tar ungefär 1,5 år, kan ta lite längre tid, kan ta kortare, men ungefär 1,5 år. Därefter går man in i en fas 2-studie, och här är det speciellt, för här testar man effekt för första gången. Man rekryterar då patienter med den aktuella sjukdomen som man ska studera. Och det är också här de flesta läkemedel fallerar, just för att det är svårt att översätta den effekt man har sett i djurmodeller till människor. Lyckas den här dock, då går man vidare till en fas 3-studie, och optimalt sett studerar man då ungefär samma design som i en fas 2-studie, men i mycket större skala. Det handlar om att man rekryterar patienter från olika delar av världen och så vidare, och mycket, mycket bredare och mycket fler patienter. Om man har framgångsrika data i den här fas 3-studien, då skickar man in datan till regulatoriska myndigheter, oftast FDA i USA och EMA i Europa. Därefter följer en registreringsprocess på 6-12 månader innan man får veta om läkemedel får godkänt på marknaden eller inte. Efter det så gör man då eventuellt konfirmerande studier för att se att det här läkemedlet verkligen funkar som det är tänkt att det ska göra. Så det kan alltså ta upp från allt från 10-15 år för att läkemedlet går hela den här vägen från start till godkännande. Det är en väldigt lång process. Ja, och när du säger fallera en studie och när vi själva bedömer att en studie kommer lyckas eller misslyckas, vad går vi på? Och vi går ju faktiskt på den tillgängliga historiska datan som finns om tidigare genomförda studier. Till exempel om vi har ett bolag inom onkologi som befinner sig just nu i fas 1, då tittar vi på andra tidigare studier som har jämförts inom onkologi. Vad var sannolikheten för dem att gå vidare från fas 1 till 2, från fas 2 till 3 och så vidare? Och enligt den här datan kan man till exempel se att den kumulativa sannolikheten, det vill säga den totala sannolikheten, är ungefär 24% för ett läkemedel inom hematologi, som är en del av onkologi då, att gå från fas 1 till godkännande, vilket är ganska högt. Mm. Det finns andra områden som är notoriskt svåra att bedriva studier inom. Just då, nu pratar jag onkologi i början, och just det område och till exempel urologi är ju väldigt svåra att få igenom sina studier. Och där anledningen kan vara väldigt många. Det är liksom en väldigt, de här patienterna som ingår är oftast väldigt sjuka. Det kan vara svårt att rekrytera patienter och så vidare. Och så vidare. Men när vi säger att en studie kan fallera, så går vi faktiskt på den här statistiska datan. Precis. Värt att tillägga där, det har blivit populärt att utveckla läkemedel mot ovanliga sjukdomar, så kallade särläkemedel. Där har man historiskt sett en lite högre sannolikhet att nå marknad än mer prevalenta sjukdomar. Dock så är dataunderlaget lite tunnare här, men det är en trend vi ser att det är en högre sannolikhet att lyckas. Historiskt. När du säger prevalent, vad betyder det? Prevalens, det är liksom då storleken av en sjukdom, hur många patienter det finns med en aktuell sjukdom. Mm.
Precis. Och nu när vi har pratat om vad vägen till den här jakten på läkemedlet, vad den är, vad processen är, vad sannolikheten lyckas. Man behöver ju finansiera allt det här. Ja, det behöver man, och det kan vara ganska dyrt faktiskt. När man tar in pengar egentligen och finansierar såna här grejer, då gör man ju antingen via försäljningsintäkter, genom lån, genom aktiemarknaden eller genom mjuka pengar i form av vissa bidrag då. Det som är vanligt för den här typen av bolag, biotechbolag, det är att man gör antingen en riktad emission, företrädesemission, eller man kan få in pengar via teckningsoptioner också. Men vanligt för de mindre biotechbolagen, det är att man gör en företrädesemission. Och lite kring vad det kostar då. Ja, man kan se att en fas 1-studie är typiskt sett billigare än en fas 2-studie. Och det här har oftast att göra med att man egentligen rekryterar färre antal, eller inte färre antal patienter, att du rekryterar friska patienter. Det kostar mycket mindre än att rekrytera liksom patienter som har sjukdomen. Då, för då måste du oftast leta på olika centra och så vidare. Du måste ha fler kliniker öppna. Sen kommer vi då till fas 3-studien. Den är generellt lite billigare per patient, och det har att göra med att man har stordriftsfördelar i det här. Då. Så att liksom, numerärt så är ju en fas 1-studie billigast, oftast en fas 2-studie lite dyrare och en fas 3-studie dyrast. För särläkemedel så det är oftast dyrare att rekrytera patienter eftersom de är ovanliga, de är svåra att hitta och så vidare. Du kan behöva ha fler kliniker öppna. Men totalt sett så blir oftast det kliniska programmet billigare som i sin helhet. Och det har just att göra med att man inte behöver ha lika många patienter. Och du klarar det oftast på en fas 3-studie för att registrera oftast i USA och Europa. Och det är rätt unikt, för handlar det om lite mer prevalenta sjukdomar, vanliga sjukdomar, då behöver man oftast två fas 3-studier för att man ska få godkänt. Det som tillkommer kostnadsmässigt då, det är att man ska ansöka till FDA och EMA, till olika myndigheter så att säga. Och så kan man också behöva genomföra en sån här post-approval study, och det kostar ju givetvis pengar. Mm. De här ansökningarna till FDA och EMA är väldigt dyra också, så det är en summa som är avsevärd om bolagen måste hålla koll på. Det är i USA så kostar den upp mot 2 miljoner dollar, en rätt saftig summa ändå. Och inom Europa och Japan kostar det ungefär 300 000 dollar för att endast få ansöka om det. Men nu har vi pratat om lite finansiering. Ska vi kolla på hur mycket spenderar de här bolagen i praktiken? Till vänster på skärmen så ser ni lite midcap, ett urval av midcap-bolag. Och till höger så ser ni ett urval av lite smallcap-bolag inom vår liksom, svenska börsen. Och där ser man ju att de här bolagen som aktivt bedriver studier, de kan ju faktiskt spendera allt ifrån 20 till 80 till 100 miljoner kronor per kvartal. Så det är rätt mycket pengar det. Det kostar att bedriva studier, helt klart. Mm. Så här tänkte vi avsluta för det här avsnittet, och i nästa så pratar vi lite mer om kanske patientmodeller. Kanske hur vi värderar ett bolag. Det kan vara kul att veta. Mm. Har ni några frågor får ni jättegärna kommentera och skicka dem till oss. Vi kommer ha våra mejladresser i beskrivningen till den här videon. Tack för att ni har tittat. Tack så mycket.